fotbollshall. Ja, jag ska få vinna 5000. Ja. Fosnavåg 5000, Laudan klar efter diploma. Oj, mitt namn är Fosnavåg, jag heter Fosnavåg om detta. Skulle jag ha på Fosnavåg? Och alla? Det är väl bra. Sylten, man ser. Va? Nu har han bara med kursen var vägen och justerar med gitarran idag. Bra. Rune? Ja? Var du för inne från Samson nu? Du fick resonansen på resonansen på trommarna är väldigt bra, för jag har ju väldigt god bakgrund. Du kolla och det är bara att det är väldigt fint. Det var väldigt bra att träna koma, det slår helt i koma. Det är korrekt. Det är som bara sitt, för att vi samlar lite för dem som runt 660 hertz. Skulle vi ordna? Jag tror vi skulle ha det. Vi skulle få en jobb, va? Sorry, idag har vi gjort fel. Blod, out.